bajsa eller inte bajsa? Det är frågan. Alla lyckliga familjer liknar varandra. Alla olyckliga familjer är bajsprutt på sin egen fis. En toalett, en toalett. Mitt rike för att kunna få skita. Ja, ni gissade rätt. Det här är Sune på fucking teater. Felix recenserar. Hej och välkomna till Felix recenserar. Vid det här laget tror de flesta är medvetna om hur mycket jag hatar de nya Sune-filmerna. Jag gjorde ju för fan till och med en rap om det. Lyssna Sune, kör upp din hand i röven och push it to the limit. Jag har recenserat alla tre filmerna och recensionerna är sammanlagt nästan 2 timmar långa. När jag såg Sune i fjällen för 2 år sedan trodde jag att det skulle bli det sista jag såg av Sune. Livet såg inte längre kolsvart ut och för första gången på länge kände jag lycka. Men mitt lidande var inte över. Nej! För inte långt efter att jag var färdig med Sune i fjällen-recensionen kom det fram att de ska göra en ny Sune-trilogi. För självklart ska de göra 3 filmer till. 3 jävla brott mot mänskligheten. Jag har nu sett den första trailern och jag är inte imponerad. Titta! Lite kärlek. Sune! Vad ska du... Det startade ju nu! Var skulle han någonstans? Jag tror han... Det verkar ju bara vara mer av samma stinkande anusmörja. Och vad fan gör Sissela Benn i den? Jag brukar ju gilla henne, men jag vet inte om jag någonsin kan förlåta henne för att hon gått över på den onda sidan. Den här filmen heter Sune vs Sune. Kommer den handla om att Sune upptäcker att han har en ond tvilling och sen måste de slåss till döden? Nej, men jag önskar att den gjorde det. Alla skådespelarna från de tidigare filmerna är utbytta, men av det lilla jag kunnat se så verkar det inte göra särskilt stor skillnad. Barnskådespelarna ser ut att önska att de vore någon annanstans och manuset verkar lika stiltigt som tidigare. Jag tror hon är tillräckligt stark. Jag hoppas verkligen att jag har fel. Jag hoppas att de på något sätt vänder hela Sune-franchisen och gör någonting bra av det. Något som i alla fall försöker nå upp till Sune sommar, Sunes jul och Håkan-bråkan. Men det kommer inte hända. Att göra en ny Sune-film i det här laget är som att försöka få liv i ett lik genom att köra in en massa elstötar i det. Även om man skulle lyckas med det, skulle det bara vara en grotesk jävla mardröm. Åren mellan Sune i fjällen och den här nya trilogin har dock inte varit helt Sune-fria. För när en sån här atombomb av rövmög smäller så blir man inte av med bieffekterna på många år. Det har nämligen kommit 2 teaterföreställningar om Sune och hans familj. Sune, Kaos i fredagsmyset och nu senast Sunes jul. Då tänker ni kanske, Sunes jul? Är den baserad på julkalendern med samma namn så kan den inte vara så dålig. Tyvärr, den suger fucking röv och den enda likheten med julkalendern den har är att de bär samma namn. Den här föreställningen har turnerat land och rike runt och haft 30 föreställningar. 30! Nästan ingen skådespelare från filmerna är med förutom Morgan Alling som också regisserar. Och inte för att de andra skådespelarna var bra, men han var en av dem som verkligen behövde bytas ut i filmerna. Han passade inte som Rudolf, han var alldeles för medveten och spelade hela tiden över. Detta är lite som att de skulle göra en spin-off på Vänner där den enda karaktären som är kvar är Joey. Åh, fuck, de har gjort det, just det. Som mamma Karin har vi nu Pernilla Piccadilly Circus Wahlgren. Synd bara att hennes senaste låt inte fått samma genomslag. Jag hade fan kunnat göra en hel video om bara det där, men okej, tillbaka till Sune. Barnen spelas alla av 2 olika skådespelare. Troligen för att de inte kunde vara iväg från skolan under alla showerna. Sune spelas huvudsakligen av ingen annan än inte Per Hammar. Alltså, han som spelade Per Hammar i den nya Tzatziki-filmen. Jag skulle ju kunna säga att han är hashtag inte min Sune också, men fuck Sune. Jag brukar ju egentligen bara recensera filmer och recensera en teaterföreställning är helt nytt för mig. Jag har nu fan knappt gått på teater förutom i skolan tidigare, så jag kommer inte ha så mycket att säga om själva formatet. Men det är ju knappast stor konst vi snackar om, så jag tror inte det gör någon större skillnad. Utan att spoila för mycket kan jag dock säga att den här pjäsen verkligen känns som att se en Sune-film live, så vi kommer nog alla känna igen oss. Jag såg denna tillsammans med Basso och Johan som också är med i Montefianton och det var smärtsamt långt innan vi ens kommit till föreställningen.
Vi sitter nu på väg till Kristianstad arena där vi ska fira jul. Sista julfirandet, Felix. Där, alltså... Jag är aldrig så slugig. Så inte fram emot detta, kan jag säga. Vi ska kolla på Sunes jul. Sunes julteater. Kan inte säga det. Jag kan inte säga det. Jag vill att det ska vara värt mina pengar. Men det kommer inte vara det. Så att... Alltså man hoppas att det slår riktigt hårt åt något håll. Att det liksom blir totalt katastrof. Ja. Eller att det är skitbra. Men risken är att det blir ganska roligt. Vi kanske inte är välkomna. Nej, vi får se att vi kommer in. Bara de har blacklist. De tar gärna våra pengar. Ja, det är ju nästan bättre clickbait egentligen. Ja, exakt. Portade från syn. Okej, en recension av föreställningen. Läs rubriken, Felix. Pruttig galenskap med syn. Okej, jag bara hoppar av tåget. Men ändå, 4 av 5. 4 av 5. Redan innan vi åkte tänkte jag, fan, vi kommer vara de enda där som inte är under 12 eller över 35. Men det var fan nästan värre än vad jag trodde. Det var vi och 100 barnfamiljer som alla undrar vad fan vi gjorde där. Vi var totalt malplacerade och man ville bara bli osynlig. Men allt för likesen, am I right? Så right off the bat, vi var verkligen inte målgruppen för det här. Men det var vi ju å andra sidan inte till filmerna heller. Och det kändes ändå som att någon satte sig och sket på ens barndomsminne. Så frågan var hur illa detta skulle bli. Vi fick se Pernilla Wahlgren dabba. Riktigt jävla illa. När showen börjar så sjunker det verkligen in. Jag sitter en lördagkväll och tittar på Sune på teater. Vi har betalat 500 spänn för detta per person. Det hade fan varit mer värt att elda upp pengarna. För då hade man åtminstone fått lite värme för dem istället för sånt här mög. Ska jag få inte riktigt ner den in i hålet? Det är en barnföreställning, älskling. Ja. Alltså bara skjut mig nu. Nästan det första som händer är att tekniken börjar strula. Jag tror att det är glapp i min mikrofon. Men det kanske kommer in någon tekniker och löser det. Vi klipper bort det här sen. Oh no we don't. Är det någon som vill ha pengarna tillbaka? Om det inte varit för den här recensionen hade jag svarat ja. Fast om det inte vore för den här recensionen hade jag inte varit där till att börja med. Och fan vad gött det hade varit. Vad fan gör jag med mitt liv? Hörs jag nu då? Ja! Vi hoppar tillbaka till pjäsen. Att försöka berätta om den här föreställningen i kronologisk ordning är ungefär som att försöka återberätta en feberdröm. Man minns bitar ur den, men det går aldrig att få fram exakt hur hemskt det verkligen var. Så istället kommer jag gå igenom alla brister punkt för punkt. Ibland har vuxna väldigt, väldigt små krav på sina upplevelser. Först och främst, den här föreställningen har fucking noll att göra med julkalendern Sunes jul. Men trots det så är handlingen extremt förutsägbar. Familjen ska fira jul och eftersom de är så knasiga så går det inte riktigt som planerat. Rudolf är snål, Håkan är busig och Sune raggar på tjejer. Allt är som vanligt och inget kreativt händer utöver det. Storyn är att Sune får en chans på 20 tjejer så att någon säkert ska säga ja. När Rudolfs chef helt plötsligt klampar in tillsammans med sin dotter Saga visar det sig att hon är Sunes drömtjej. Och det blir problem när hon får veta att han frågat chans på massa andra. Eller ja, hon blir lite småsur vid 2-3 tillfällen, men ändå jättekär i honom. Trots att de knappt känt varandra i några timmar, och i slutändan så får de såklart varandra. Med andra ord är det exakt samma story som i de tre filmerna, fast som har idisslat upp det i julformat istället. Runt omkring detta händer en massa annat knasmög. Som att Rudolfs chef måste stanna hos dem för att hans flyg inte kan flyga i snöstormen. Ingen vill följa Rudolfs jultraditioner. Och en karaktär som ska vara tomtens syster vandrar in och ut på scenen. Och ja, visst ja, någon försöker stjäla deras julklappar också. Det är precis lika generiskt och onödigt för storyn som det låter. Trots att showen var i 2 timmar känns det som att storyn rent av är tunnare än i filmerna. Vilket troligen är för att den har så många sidospår. Både tomtens syster och julklappstjuven får oförtjänt mycket screen time. Eller ja, stage time eller vad fan man så kallar det för. Och det leder typ inte fram till något. Julklappstjuven har till och med ett eget sångnummer där hon sjunger att hon stjäl julklappar för att hon inte ens har råd med en fidget spinner. Japp, de klämmer in fucking fidget spinners i det. Och ja, detta är en musikal. När man trodde att Sune inte kunde bli mycket sämre, ja då gräver de hålet ännu djupare. Särskilt den andra akten är fullspäckad med musiknummer. Det är inte mycket att hänga i julgranen, men det är i alla fall mindre hemskt än de 45 bajsskämt som skulle varit där annars. Förutom då när sånt här händer. Vad fan är poängen med att dra uppmärksamhet till att det är Pernilla Wahlgren som spelar Karin?
Kan inte bara försöka göra de här karaktärerna genuint för en jävla gångs skull? Seriöst, hon är nu fan den sämsta skådespelaren här. Ungarna försöker i alla fall, och att Morgan Alling inte passar i rollen har man ju typ vant sig vid. Men varenda gång Pernilla öppnar käften är det som att hon skriker: det är jag som är Pernilla Wahlgren! Jag gjorde en låt för 30 år sedan! Minns ni mig eller? Du ska inte vara Pernilla Wahlgren, du ska vara fucking mamma Karin, for fuck's sake! Rudolfs chef spelas av Måns Nathanielsson, som också varit med i Rederiet, vilket de säger rakt ut mitt i pjäsen. Antagligen för att alla vuxna ska ha någonting att relatera till mellan alla bajsskämt. Chefen är den närmaste en antagonist storyn kommer, och hans personlighet är såklart tunnare än silkespapper. Han säger rakt ut att han hatar julen och att han vill att hans dotter ska hitta någon som gillar Trump, bol och skatteplanering. Allt han gör i storyn är att pissa Rudolf i ansiktet. Och då menar jag billigt talat. Jag vet, i Sune hade det lika gärna kunnat vara bokstavligt. Pappa, du äter ren bajs. Gott. Bland det värsta med Sune-filmerna är ju bajsskämten. Och i den här föreställningen har de fan tagit det till nästa nivå. Eftersom att vi visste redan på förhand att det skulle bli mycket, bestämde vi oss för att räkna varenda jävla bajsskämt för att se exakt hur illa det var. Ni vet när man är på jobbet och helt plötsligt tänker: vad fan är det jag sysslar med egentligen? Var det verkligen så här mitt liv skulle bli? Den känslan blir aldrig starkare än när man precis varit på en Sune-teater och fucking räknat bajsskämt. Som vanligt är det Håkan som står för de flesta av skämten. Och han har många highlights som: pappa gråter när han bajsar. Och han har låst in sig på toaletten. Men där ska vi ju bajsa. Comedy Gold, 4 och 5 ankare, 3000 Oscars. Ah, fy fan vad bra det är. Men en annan karaktär försöker faktiskt bräcka Håkan. Nämligen Karins kusin Conny, som kommer in mitt i showen. Ja, det är min kusin. Okej, vad fan? Conny är Håkans stora inspiration och han berättar en lång berättelse om när han var på jakt efter något jävla fiselixir. På en bergstopp i Bolivias djungel, där stod jag, Håkan. I 3 år hade jag letat efter den berömda gyllene plantan, Storficius analius. Plantan vars växtextrakt enligt legenden kunde skapa den största och det ljuvligaste fis någonsin. Ja, det är sånt här folk betalar pengar för. Inklusive mig. Håkan får såklart Sune att dricka elixiret. Nu ska jag giva dig en mysig liten. Tyckte ni det där var illa? Det är inte slut än. Inte på långa vägar. Förbered er på peak bajshumor. Det här är hur de väljer att avsluta scenen. Precis som i filmerna så är det inte bara bajsskämt utan mycket annan humor som inte heller funkar. Som när Rudolf ska läsa Viktor Rydbergs Tomten för familjen och hela tiden säger fel namn. Tomten av Biff Rydberg. Biff Rydberg är en maträtt, älskling. Ja, kan de skriva det? Det här är ju samma jävla problem som i filmerna. Setupen här är att Rudolf vill hålla fast vid traditionen när de alltid läser den här dikten. Men om det nu är så jävla viktigt för honom, borde han ju för fan inte glömma vad författaren heter typ 25 jävla gånger. Ett bättre sätt att göra exakt samma skämt hade ju varit att låta alla andra karaktärer säga fel namn, eftersom att de skiter i diktläsningen och sen rättar Rudolf dem. Nu ska pappa läsa den där Biff Rydberg igen. Biff Rydberg är en maträtt, det är Viktor Rydberg det ska vara. Sören Olsson, Anders Jakobsson, Morgan Alling. Ni har jobbat med humor i årtionden. Det här är basic shit som ni ska kunna. Ni ska inte behöva få det förklarat för er, för helvete. Fine, det är ju riktat till barn. Och ska jag vara helt ärlig så verkar det ändå som att de flesta av barnen uppskattade showen. Ni gillar mig! Jo! Men samtidigt var det många skämt som föll platt. Ja, jag tycker nästan synd om dig, Rudolf. Ja, det var väldigt snällt sagt. Jag sa nästan. Ja, det var ju inte lika snällt sagt. Nej. Ska man ta 500 spänn för en föreställning, ska man för fan se till att göra den så bra som möjligt, oavsett om målgruppen är barn eller inte. Och manuset har fan inte fått den kärlek det behövde.
Det fanns bara ett skämt som till och med jag tyckte var rätt kul. När Saga ringer sin mamma och berättar att Sune har 20 flickvänner blir mamman förbannad och börjar härma en motorsåg i telefonen. Alla scenarion när Sune dör en plågsam död får tummen upp av mig. Överlag var skämten helt jävla värdelösa. Så låt mig lista de topp 5 bästa comedy goldstunderna. Nummer 5. Julrim. Här får du en present. Den är fin. Men Anna, det där rimmar ju inte. Haha, hoppsan, det gör du inte. Nummer 4. Anna är nästan vuxen och tror fortfarande på tomten. Nummer 3. Chefen kan inte säga Hawaii utan säger Hawaii. Skitkul, kör det 73 gånger till. Hawaii, Hawaii, Hawaii. Nummer 2. Pernilla Wahlgren adlibbar helt seriöst. Vad gör du med min gröt? Som referens till helt seriöst. Vad gör du med din gröt? Och hon gör det inte en gång, utan två gånger. Och den enda som skrattar åt det är hon själv. Det fucking svider. Och den roligaste biten av showen, eller snarare den som får inte vilja dö mest av allt, är den här sekvensen. Det här ska du få lära dig. Det där var där. Så kan man twerka och då gör man så här. Men mamma! Twerka, det måste jag få lära mig. Pernilla Wahlgren fucking dabbar och twerkar. Mina mardrömmar kommer aldrig vara detsamma igen. Du är så cringe! Alltihop slutade i alla fall med att tomten kom, Saga och Sune fick varandra till slut och sen dansade allihop ut. Efter det ville vi iväg från eländet så snabbt vi bara kunde. Hur känns det efteråt? Ja, alltså, fuck. Det var inte bra. Det var ju många sådana grejer som var lite mer för vuxna skämt. Typ. Ja. Många är typ så här lite så här sexuella. Lite sluska. Snusskämt typ. De satt bredvid mig. Ja. De gick. Ja, de gjorde det. I andra halvan så kom inte de tillbaka. Var de bytte plats? Nej, de försvann. Så. De såg dock inte ut och... Var i målgruppen heller? Nej. Det funkar så bättre i den här formatet. Trots att de liksom inte var så bra på det här med publikinteraktioner och sånt. Ja, det var lite konstigt. Men barnteater, jag tycker det kan vara bra att liksom ha publikinteraktion. Det satt jättemånga barn där framme typ och så här. Och liksom har de delat det med skitbra. Men det var liksom, de bestämde inte sig att en publiken skulle vara med eller inte. Nej. Utan bara, här har vi vår julfirande i vårt vardagsrum. Tycker ni det här var kul? Ja, jag hör inte. Liksom. Ja, men liksom. Så det där var Sunes jul. Det var ju jävligt uppenbart att jag inte var rätt målgrupp för det här. Barnen i publiken skrattade ofta och verkade uppskatta det. Så den biten lyckades de väl med. Och ärligt talat funkade det bättre som teater än film. Men jag kan verkligen inte säga att det var någon slags kvalitet på det. Det var dåligt skrivet, på sin höjd mediokert skådespelat. Men det var åtminstone ett högt tempo så det tog slut rätt snabbt. Alla höga betyg den har fått är dock fucking bullshit. 4 av 5 ankare, please. Humorn är rapparen i föregångaren. Jävlar, då vill jag inte veta hur kassa skämten var i den förra. Antagligen är det lite lokaltidningssyndrom över det här. Detta är nu jävligt populärt och vi kan inte vara tidningen som sågar det. Så skriv något snällt och ge den 3+ i betyg. Överlag var det verkligen som att se en Sune-film live. Men det var mer som att se Sune i Grekland än Sune på fucking bilsemester. Det är lite som att man trodde man skulle dö i böldpest. Men istället fick man bara vinterkräksjukan i en månad. Så det var rätt okej i jämförelse. Och chefen har ju en härlig Hawaii-skjorta, eller förlåt, Hawaii-skjorta, så den får 10 av 10. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. And if we got it, it's all right. Hey, Tomte Gubbar, hey, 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 Tomte Gubbar, så är det glasen, låt oss lustiga vara. Du ska inte vara Pernilla Wahlgren, du ska vara fucking Bear Boing. Det är en karaktär som jag kom på nu. Det kan vara Bear Boing.